Om man jobbar i den här branschen, då gäller det att ta sig själv på stort allvar. Kom, bokköpare! Kom! Att sälja mina bilder, är de bilder jag säljer, är jag väldigt glad över. För att då får jag en ekonomisk möjlighet att göra fler bilder. För att varje bild kostar, jag vet inte, inte alltid kanske, men att många tusen kronor. Tiotusentals kronor ibland liksom. Det var ju så det började egentligen med mina reklamuppdrag. Att det var lättare, alltså det var... Många gånger så är det... Mina visioner har varit här uppe och sen har budgeterna varit här nere och sen så har jag fått hitta på något sätt att lösa det. Och det var så jag började. Det var ju då som jag kom på det liksom, att istället för att skicka ett helt team till New York eller till öken eller till Thailand eller vad nu har varit någonstans, så var det ju... Då drog jag dit, antingen själv eller med en assistent. Och sedan så bara plåtade jag bakgrunder och sedan så plåtade jag modellerna och så la jag ihop det då. Och med varierande resultat ska jag väl säga. Det var väl, jag har ju blivit duktig på det där nu liksom. Men i början så hade jag väl större ambitionsnivå än vad jag hade tekniskt kunnande. Kolla skuggan i golvet. Det är helt fantastiskt alltså. Där, stirrande blicken där. Ner med huvudet ännu mer så du kollar under lugg liksom. Där ja, så bra! Snyggt leende också. Vad händer om du håller ut armarna och tar tag i vingarna upp till liksom? Så, jag tycker den sitter. Jag tycker vi har den. Det är, jag skulle kunna hålla på och plåta hela natten bara för att jag tycker det är så kul.
Det är mycket handlar om tid, gör det ju. Och när man bryter ner det så handlar det väldigt mycket om tid. Även de bilder som till synes kan handla om pengar eller om miljöförstöring eller om... När jag analyserar mig själv i det så handlar det om tid också. För att det är till och med en bild som är till synes så här en kritik mot hur vi spyr ut avgaser, så är det ju att det är någonstans, okej, okay, time's running out liksom. Snart är det fan nästan för sent. Och ja, alltså, ja, det är det ju. Istället för att skriva en låttext om det eller sådär, så gör jag en bild om det istället. Så kan man absolut säga. Vi kör då. Vi är ju en roadtrip då i Kalifornien och Nevada. Ja. Håller på med den här utställningen nu då. Jag vet, nej, det har inte berättat eller? Nej. Är det därför Johan filmar nu bland annat och så? Det är... Håller på med en utställning och bok. Ja. Som allting, alltså alla bakgrundsmiljöer utspelas i olika så här öde spökstäder och gamla så här gruvor och... Jag är en helt, jag måste säga, helt såld i hela den här ökenprylen. Eller jag vet inte, ökenprylen. Ja. Har du varit här förut? Ja, jag visste inte, jag har varit här. Jag tycker det är så vackert. Det är så här, har du varit någonting i USA nu? Nej, inte än. Det blir så här, jag vet inte, alltså så här bluegrass och sån här musik. Mm. Om man lyssnar på det, jag lyssnar ju mycket, jag gillar det verkligen. Mm. Men när man sitter i en bil ute i de här ökenstaterna, då fattar man den musiken på ett annat sätt. Det är någonting i tongångarna som helt plötsligt blir så här självklart. Okej. Okay. Snygg, va? Snygg kille. Mm. Fan, vad prydlig jag ser ut nu. Passar med mina snickarbrallor. Schysst, asskönt. Såg i bottom Cederquist. Så blev det ytterligare en ny vaxburk. Det är en ny vaxburk varje gång man klipper så här. De är så snygga burkarna. Jag ser på den du köpte nu. Lay right. Ja. Fin. Fåfäng. Man får vara fåfäng, tycker jag. Jag tycker man ska vara fåfäng. Det hör liksom till, tycker jag. Jag tror vi ska börja med en bild där det är en kvinna som ska stå på en scen ute i öknen med ett mikrofon, ungefär som en Oscarsutdelning, fast så där lite sorglig så där, för att det ska vara så tomma bänkrader och ingen som ser. Det är ungefär lite det här när man når någon form av framgång och ingen annan får se det. Då är det frågan, är det framgång då, eller är det viktigt att man... Att framgång har det att göra med att andra märker att man har åstadkommit någonting. Som jag gör världens bästa bilder men aldrig visar det för någon. Är det framgång då? Kolla vad snyggt, va? Perfekt ljussättning. Jag är så jävla cool. Ställ dig där vid mikrofonen. Ska jag testa ljuset på dig bara. Oj, det där har vi sett förut. Eller hur? Där, ja.